Välkomna tillbaka till del 2. Ja, i förra avsnittet så teasade jag med en liten cliffhanger på slutet att vi skulle ut och köra lite bil. Och det är det vi ska göra nu. Racegruppen i Norrköping har anordnat en liten dragracing-träff på Bråvalla här i Norrköping. Och dit ska vi och köra lite grann. Och jag har precis varit och lämnat barnen hemma hos mormor och morfar. Och ja, nu är det dags. Det blir lite av en premiär att köra med bilen och ja, det är en sån fruktansvärt dum idé, men det kommer bli kul i alla fall. Lastat och klart, presenning, verktyg, kameragrejer, soppa, tank. Och här ser ni även det jag pratade om i förra videon med lamporna. Den är färdigt. Hur kan vi sammanfatta det här då, Carl? Ja,
Jag tycker att det har gått bra. Det är inga haverier trots att man har påstått det. Ni såg ju videon här borta förut. Det är vatten. Vatten. Ja, men det är vatten, men vi kan köra undan om vi vill. När de pekar och bad mig stänga av bilen för att det droppar någonting under. Men jag sa ju så här, va, det är en Saab, det ska droppa lite. Och då så bara, okej då. Horsepower. Exakt. Jag menar, ser du något läckage? Jag ser inget. Nej. Man ser ju här dock. Det är lite rost här. Det är för att det läcker ur det här locket här. Så det är väl det han såg. Ja, det var två droppar, va? Mm. Men hur sammanfattat då? Jag är jättenöjd, jag hade superkul. Vad roligt att komma tillbaka på strippen igen. Det måste ju vara... Får du mer smak? Ja. Ja, det här ska jag ju förbättra. Det går ju liksom inte att åka med 205. 205 Kina däck. Ja. Med 2,5 bars. Kan vi förvänta oss en satsning på Strix till nästa år eller? Nej, det tror jag inte. Det blir en satsning på regbesiktning till nästa år. Okej. Okay. Vad kör du som bäst? 10-18. Uh, 10-13. 126 i hastighet. Det låter ju inte skitbra. Nej, alltså senast jag körde på strippen. Men du gick ju med hjulspinn och... Hjulspinn hela tiden. Senast jag körde på strippen så åkte jag 5,8 och 180. Så det är lite skillnad, men det var ju en annan bil också. Jag loss presenningen och la den i en hög bakom bilen. Alltså, bilen är inte mappad än. Och det här är väldigt ansvarslöst. Jag har fått höra att jag har ingen mekanisk empati. Du har kört omappade sabotorer förr. Exakt. Det där med att det kan gå magert är nytt. Vet du vad, det här... Vi ska lösa det här, Mattias. Den här fantastiska ju hela flygplatsen. Gick jag ut, den här ska man ju blåsa iväg. Ska jag filma eller vill du ha hjälp? Ta en paus. Ja, tack för att ni tittade. Och hoppas att ni såg livesändningen som jag gjorde där i ett par repor. Ja, nu kör vi vidare. Åker hem och laddar till 2022. Då gör jag en comeback med 10,5 tum breda slicks på. Och då jäklar, då kör vi. Hej då!